BioDigital är en delvis gratis tjänst som är ämnad för undervisning. Vi ser genast upgrade to premium, men vid första anblicken så ser den här gratis versionen ut att räcka väldigt, väldigt långt. Utöver anatomin så hittar vi olika typer av conditions som vi kan då titta närmare på. Här är till exempel hjärtsvikt. Då vi går till anatomin så kan vi välja att plocka på olika kategorier. Vi kan rotera på kroppen. Vi kan titta på den närmare. Och ifall vi tycker att det blir för mycket så kan vi ta transparency mode så att allt blir genomskinligt. Därefter kan vi klicka på en viss kroppsdel så att den visas tydligt. Jag kan också välja kroppsdelarna här från listan. Jag kan ta bild av dem och använda dem till exempel i Word. Jag kan välja en annan bakgrund om jag så vill. Cross-section betyder att jag kan ta ett tvärsnitt. Med dissect så kan jag ta bort en kroppsdel i taget.